Då ska jag bestämma mittpunktens koordinater om n-punkterna är minus 5 minus 2 och 7 8. och Jag tittar på mittpunktens x-koordinat först. Så skriver jag så där. Sen så ser jag här då, och det här är hämtat från formelbladet. Så ser jag att x-värdet för den ena punkten plus x-värdet för den andra genom 2. Så jag tar här då minus 5. Och adderar med x-koordinaten där som är 7 och delar med 2. Och vad blir det här då? Jo, minus 5 plus 7. Det är detsamma som 2 delat med 2 som är lika med 1. Så medel-mittpunkten står x-koordinat är 1. Och så tittar jag på mittpunktens y-koordinat. Vad är den? Jo, då tittar jag y, då är det enligt formelbladet summan av de här två y-koordinaterna för de respektive punkterna. Så minus 2 plus 8 genom 2. Och minus 2 plus 8, det blir 6 genom 2. Det är detsamma som 3. Så svar den här mittpunkten. Har koordinaten x-värdet ett u-värdet tre. Sådär.